to the airport. Syns inte jättebra, men... Alltså... Sån... Den är ju där bakom oss nu ju. Alltså pappa... Det där blir lite trångt, kan jag säga dig. Oj. Rakt i kameran. Var är det? Ja, jag mitt i kameran. Jag fick med hela blixten i kameran, hoppa. Fy fan vad roskiga, ska jag skriva lite allvarligt. Bara vi inte kommer hit. Nej, rätt så... över samhället nu. Så att... Skojar det. Jävlar. Glad. Oh! Ja, tredje mitt i kameran. Åh, oh, fy fan, vilken skarp. Så den på två ställen tyckte jag, kameran. Ja. En där vid träden och en lite längre bort mot det mörka.